Är ni så här hemma med hela tiden hur duktig man är och hur gott allting är? Jag är hemma med. Jag börjar faktiskt bli trött på det. Zack har känt sig väldigt irriterad på att hon blev första kämpe och inte Isabelle. Och det har gått ut över oss andra på farmen. Ännu en andra kämpe ska välja, så det är du Zack som ska välja ikväll. Det är fantastiskt. Jag vill bara fråga en sak till Isabelle. Vad var det du sa precis innan när jag sa att det var jättegott? Vad sa du till mig att jag överdriver? När sa du det? Nu, precis nu när jag sa att det var jättegott. Ja, jag har väl kommit ihåg vad jag sa. För du sa, i så fall sa du att jag behöver inte överdriva. Och ja. I fortsättningen, Isabelle, ja. Jag överdriver aldrig. Nej, men jag skojade väl antagligen. Du, nej, nej, men det tycker jag inte om. För du kan reagera på saker och ting alltså. Och jag tycker du ska ta tillbaka det. Ja, förlåt. För annars säger jag aldrig mer på det här bordet att jag tycker om maten. Förlåt, det var inte meningen. Tack. I sådana fall. Får jag säga att det är gott nu utan att överdriva? Absolut. Tack.